tillbaka till mig och min kanal och välkomna tillbaka till en ny reaktionsvideo. Idag så hade jag tänkt att vi skulle reagera på en ny grej här på kanalen och det är nämligen Paradise Hotel 2019. Och det är ju då jubileumssäsong för det är 10-årsjubileum. Det startade ju i måndags eller vad det var kanske. Var första avsnittet, det har kommit ut 2 stycken. Så jag tänkte vi skulle kolla lite från några klipp från de 2 första avsnitten. Om jag nu får upp mina hörlurar. Glöm inte trycka på like, prenumerera. Så tycker jag att vi hoppar in i videon. Får se. Kanske ta så många oskulder som möjligt. Mina bästa Jeppe är stark. För er som inte vet vem Jesper är så... Om så får man hela paketet. Man får lite han var med i Temptation Island. Jag kan, men jag kan också vara en svärmorsdröm. Jag heter Jesper, jag är 23 år gammal och kommer från Stockholm. Jag går igång på tjejer som är framåt, ser bra ut. Jag menar, utsidan ger insidan en chans. Jag vill inte släppa hem någon riktig jävla knubbsäl och vill inte ha någon pinne heller. Men det är dags att dyka in i villan och det är inte Lightning Bolt som kommer in utan det är Lightning McCruise. Han känns verkligen inte som en sån person. Det känns som han gör till sig gånger tusen. Nu är vi här, nu är vi i Mexiko, då kör vi. Ludvig, ja. Vad ser du mest fram emot på hotellet? Han var inte jättesnygg. Solbad, fest. Nej, men... kommer fan spy snart. Nej, men jag är extremt jävla taggad på det här. Hallå, det är inte så jävla taggad. Det ska bli så jävla roligt nu. Hoppas jag kan få lite mer energi i mig. Vad händer? Sen är det bara pang på och så alltså, kör vi. Det var det. Han verkar ju som den tråkigaste. Det kan vara för att han var magsjuk, men alltså, ändå. Jag blev taggad när vi såg det. Tråkigt annars. Ja. Hon känns som en sån här Jennifer, om ni vet vem som var med. Hon som var i final med Mos. Bra sex. Så här. Hon känns som en riktig Jennifer. Va? Lyssna. Såhär speedad till 1000. Pratar de lite lika också. Ser nästan likadant ut. Oj, men det ska ju gå lite fortare nu. Bellas kropp är bäst. Och Emma är tillbaka. De är ju brutala. Och sen så Erika är Erika är så ni är verkligen sugna på de här. De har ju inget på skallen. Men alltså vad... alltså... ja. Så du seriöst. Han var hela. Vi bryr oss om våra utseende. Till skillnad från de här lantisarna som bara drar på sig en tröja så de klarar. Alltså ursäkta, men man är fan alltså, ingen lantis fast man bor i en liten stad. Du bor fortfarande i stan och inte ut på landet för det. Alltså snälla någon. Jag bor i en liten stad men jag bor i stan i staden och inte ut på landet. Dock har jag ingenting att vara än för jag är en kåpare på din skola. Vi är fan från Stockholm. VIP, champagne, vodka, champagneglas, grabbar. Alltså snälla, ta ner hybrisen. Varför har vi klart kan sånt? Och Power är tillbaka också. Man måste hänga på V. Jag gillar inte Pauline. Jag tycker hon har så jävla... inte stan. Det är inte men ni hör. De har aldrig alltså, varit på Sture kompani. Hon tycker typ att hon är störst, bäst och vackrast. Sen vet ju inte jag. Sen vet ju inte jag hur hon är i real life. Du tycker Marcus. Men Marcus och Ludvig. Jesper, fan. Du tycker Ludvig är asnygg. Alltså snälla sluta vara fjortisar nu. Kina vill gå och sminka sig. Och du vet så här, oj jag är så fluttig. Man bara, han tål inte hö. Jag tål inte hö. Första jag ser det var så jävla handbalar. Jag är allergisk mot halm och hö. Drick bara! Ludvig säger att han är allergisk mot hö. Så tänker jag så här, okej, hur fan ska det här? Min balans går crazy. Enda spriten de har är fucking Malibu. Och det är kokos, jag hatar kokos. Brev! Killar, vem har inte lyckats fånga era hjärtan? Ni ska gemensamt ta ett beslut om vilken tjej som omedelbart måste lämna. Snälla, snälla, låt dem vara kvar. Småstartjejerna. Så ni kan komma och sätta er här med oss. Det är ju mina 3 favoriter då. Fan. Hur fan kan de välja bondlurkarna? Alltså vadå bondlurkarna? Jag känner hur tårarna nästan är på väg ut men jag försöker hålla mig. Ja, stackars dig. Jag kommer bli typ förbannad om jag åker. Men alltså jag har inte sett henne någonting. Alltså vad skulle vara orättvist när hon inte bidrar till någonting? Alltså på riktigt, snälla. Nej. Snälla, snälla killar, välj. Alltså hon Hanna, hon... ja, exakt, tack. Hon bidrar i alla fall till någonting medan den där andra som nu rök gör ingenting. Nu är Hanna kvar på hotellet och nu jävlar ska ni få se vem som rockar. Nästadsbo, gör er redo att möta fler gäster. Snart checkar skåningarna in. Jag känner mig
fett glad. För jag tänker, det kanske är tjejer som kommer. Skåningarna, det är men alltså, ju. Om det skulle vara boys, då är jag inte jättetaggad. Om det är girls, kom till pappsen. Kan du inte säga kom? Fy fan vad vidrigt. Kom till pappsen, fan vad äckligt. Alltså ärligt talat. Jag vill inte så här, ha för mycket fördomar. För jag tycker ändå alla så här, jag vill lära känna Jeppe som alla andra. Så där brudar, får ni hålla för ögonen. Men jo, jag tror absolut inte att jag kommer lita på honom. Så den där bodysen kan vara fulaste. Alltså jag hade aldrig någonsin dragit på mig på spiler. Så jag tycker att det är fruktansvärt fult. Och sen så har ju, ser det ut som att han gått på dagis och alla fått måla med kladdkritor överallt. Det är så jävla sant. Nu jävlar ska vi festa. Jag är tillbaka. Och ikväll så ska vi göra någonting som vi alla gjort tidigare. Vi ska ta det till en ny nivå. Och hoppas vi kommer få in fruktansvärt mycket alkohol. Åh, jävlar! Tydligen planer om att vi är för tajta, så vi ska spela lite tajta. Jag är väldigt smart. Nej. Väldigt smart. Alltså snälla, var inte med i PH och säg att du är smart när du... Va? Varför det? Säg inte att du är smart, snälla. Jag försöker spela smart. I alla fall inte när man verkligen inte är smart. Så inte du bara, hallå, det där är min tjej, ni får inte röra dig. Alltså förstår du, det blir... Du vill spela med Jesper och det känns väldigt det tycker fastigt. Jag är väldigt bra. Jag tror bra. Att han är den killen du kan lita på till 100%. Nej, alltså, du har sett han ikväll. Men gubben, du har varit där i 4 timmar, snälla någon. Han är den jag var för 6 år sedan. Oh. Vad sa du? Heida, du berättade. Ja. Han är den han var för 6 år sedan. Just nu så känner jag ändå att jag typ vill ju spela med Jesper. Och då känner jag så här, men då får jag vara dum i huvudet. Exakt. Jag försökte prata bra med Bella, där, Bella och visa bra. Henne lite hur Jesper fungerar och vad han gör för något. För att hon, men vadå, vad gör han? Gör? Alltså, se vad han gör liksom. Du kom in för 2 timmar sen, 4 timmar, så whatever. Men Haidar verkar vara lite för lugn för mig. Ja. Bra bonding. Jag har vunnit direkt. Han är ju weird. Robin, Jesper. Kom, jag måste prata. Snabbt. Du kan också följa med, Ludde. Gå ner, grabbar, det är lugnt. Vi gick iväg och snackade och kollade bara läget, hur det ligger till. Kevin, han är riktigt nervös. Jag tycker om han jättemycket som en vän. Men jag kan fan inte spela med han och jag har så svårt att säga det till honom. Okej, får jag sjunga en av mina låtar? Ellas mi rival. Han är verkligen definitionen av weird. Alltså, hade jag varit henne nu, alltså jag vet inte vad jag skulle gjort. Alltså, jag hade... Fy fan, vilken stel situation, alltså. Jag vill inte spela med Kevin. Det är glasklart. Nej. Det enda jag ber om, snälla, inga grupperingar. Fan, kan vi ta... Alltså gubben, du är med i Paradise Hotel. Det är grupperingar. Alltså... När jag ser på dig så är det så här, jag ser mig själv 2013. Men snälla Jeppe. Att det är så här, du är för aggressiv. Jeppe försöker vända någonting. Alltså, så att det är jag som skön. Spelar när han känner igen mig som person i han när han var 23. Och... Okej, jag känner igen mig i dig. Okej, men du känner inte ens mig. Du träffar mig typ 4 timmar. Det alltså, ser ut som han om 5 år är så här... Sjukt själva, alltså, ja. Nej, hörru, det vidiga är att det är du som drar igång. Oj, nu blir det första dramat här, verkar det som. Har jag gjort det? Har gjort det? Säg en situation, har dissat dig? Han höjer inte rösten! Du pratar i munnen på honom, måste höja rösten. Mannen, softa sönder, mannen, ingen... Alltså, jag är flippad, så okej, vi kör på den. Men varför går han? Kan du... Men snälla, varför ska jag komma ut med? Okej, vad är det jag gör som är så fucking dåligt versus dig? Ska du skrika på mig? Skrik inte, snälla. Okej, nu sätter ni då. Men alltså, snälla. Snälla vad? Vad håller du på med? Alltså, jag gillar inte han med tofsen på huvudet. Okej. Kör då. Okej, nej, fortsätt. Vad vill du komma till? Kärlek är riktigt som finns. Okay. What the fuck? Ja. Jag säger bara snälla, sluta med gruppera. Kan du är på Paradise Hotel, alltså. Men Ludde, vad fan tror du? Fortsätt. Okej, Jeppe, skäm inte. Du, det är du som skämmer inte. Nej, men det är du som gör det. Du kan också följa med Ludde. Exakt. Vet du vad, Robin? Ludde, okej. Har du? Du, alltså, sätt dig ner i fucking båten, alltså. Lugn nu, grabben. Vadå lugn? Lugn med vad? Du kommer inte med något vettigt. Du är bara helt bam. Du är säker på det?
Gör din grej så. Han är ju Ludde eller vad han heter är ju blåst. Jag förstår inte varför du är så uppkäftig. Han är inte uppkäftig, alltså snälla. Vadå? Prata som en vanlig jävla människa. Jag får inte rösten igen. Om Ludde vill prata som en sengångare. Den högsta lejonet, den osäkraste i soffet. Jesper pratar som en vanlig människa. 3, 2, 1, fortsätt vad? Svaga människor. Han har gått 20 gånger själv. Okej, jag kan brösta dig alla dagar i veckan. Sluta skämma ut dig, okej? Jag skämmer ut dig, men fuck du att det är alltså. Ludde. Du kan säga vad du vill, alltså du är blank, du är blank. Men, vem är aggressiv? Han är inte... Det är du, mannen, det är du. Vadå, vem är som aggressiv? Vem kommer fram med såhär? Du gick iväg och pratade med de tre, man bara, okej, okay, vadå? Du fick ju gå med och prata. Du var ju hans mycket ville. Och sen ska man börja såhär, höja rösten såhär, fuck tro att det är, alltså, sätt dig ner, alltså. Men Ludde... Båten, eller? Eller är det båten? Svara bara. Ja, okej, det var inte hon som sa det första gången. Sluta nu, båda två. Det kommer säkert gå skitbra på. Nej, men alltså, båda, sluta. Båda två, alltså. Sluta! Det gick lite med lite soda där. Sluta nu! Fan, bara... Fy fan. Jag går upp. Ja, gå upp. Jag är färdig med idioter. Det är du som är idiot. Ja, Ludde vart ju sur för att det drack sodavatten. Eller vad vill han komma till? Jesper skutar ifrån och det ska jag se till med mina bröder. Ja, vilka är de? Bra med att sparka ut Jesper fortare än någon annan. Så här bara. Han kommer att hata dem. Vad är det bara, fuck dem, släng dem i väggen. För att det Jesper och Haida gör nu, det är att komma in och skapa kaos. Ludde hoppar på den här... Jag bryr mig inte. Ludvig är en trött jävla människa. Han tror att han är King Kong över allting. Okej, okay, du fick in Jeppe. Okej, okay, Haidar. Okej, okay, de är tre killar, men de har inga tjejer. Kom, kom då! Oj, oj, oj. Den här säsongen kan bli kaos, tror mig. Drama i första programmet. Eller ja, det var andra programmet. Jag hoppas inte jag har glass runt munnen. I alla fall, det var denna videon. Vill ni ha fler videos där jag reagerar på Paradise Hotel 2019 så är det bara att slänga en like här nere och prenumerera även. Så ni inte missar någonting på kanalen. Så hörs vi i nästa. Stay tuned. Hejdå!